Helvete Jonas! Då är vi igång! Vi får ändå säga att det här är historiskt, för det här är första gången vi spelar ett annat spel än COD. Ja, det är, Kalle är ju på Gran Canaria, hans mamma fyller 60. Därför så tänkte vi testa ett nytt spel idag. Phasmophobia, du har ju kört där innan lite. Det är ett skräckspel, ja. Så vi jag vet ju inte riktigt vad, jag hade kört där innan, så jag vet inte vad jag har att förvänta mig, men det ska bli jävligt kul att testa något nytt. Men Jonas, ser ju du där till höger? Du, på min skärm. Åh! Det ser ut som, kolla luggen, vad fan likt dig. Vad sjukt, vad jag trodde först att jag kom in i en kara. Det är bra. Jag minns när jag spelade där sist, man är detektiver då, alltså spökdetektiver. Ja. Alltså det är demoner, det finns massa olika typer av spöken. Vi kommer få uppdrag och försöka filma spöket eller ta reda på vad det är för typ av spöke. Mm. Innan vi dör, för de här kan ju vara jävliga. Alltså. Vad är målet då, att komma till ett speciellt ställe? Nej. Det är nog bara att få något på bild och göra uppdrag. Alltså fota ett spöke? Ja, och göra, jag vet inte. Men du vet, vi kör. Ja, vi kör. Vet du vad jag tänker bara innan vi kör igång? Nej. Det är att ditt ljud Jonas, höj det till 100. Ja, det är 100. Jag tror vi behöver det. Det här är ju lite som, vad heter det man kan köra i verkligheten du vet? Ja. Vad heter det? Jo, men när man ska hitta grejer. För att komma till någonstans. Ja, exakt. Nej, men vad heter det? När man ska hitta ledtrådar för att komma ut genom rummet. Escape room. Ja. Jag bara, exakt. Ja, men det är för att jag blir så jävla nervös, Jonas. Mm. Jag kommer inte vara bra i det här spelet kommunikationsmässigt. Nu är det igång alltså, eller? Mm. Okej. Okay. Första, här är 5 minuters... Vad är det här, Jonas? Ska vi kika här? Jag klickar på det. Hör du det igen? Vad var det för mig? Förstår du så? Det kan jag säga. Berger. Ja, det är något trycket där. Vi ska först och främst. Här är nyckel. Den tar jag. Jonas. Hur tar man grejer och sånt? Jonas, titta. Oj. Nu har jag tryckt. Oj! Hej! Nu öppnar vi. Jonas, kolla. Det är ju sån här. Det är ju sån jävla spökmätare där. Ska någon jävel gå runt med någon? Men du, hur tar man grejer? Kan man ta grejer från... Ja, det måste vi kunna göra. Kolla, det är sjukt likt dig också i verkligheten. E! Ja, men kolla, den nyckeln lär vi ha. Jag kan byta jag tog nyckeln. Ja, bra. Men du, vi måste... Spökmätaren! Åh, jag har spökmätaren! Du, får jag gå runt med ficklampan? Ja. Tar du kameran där, Jonas? Jag har kameran. Måste filma där. Ja, den... Nej, jag tog en annan kamera. Kolla! Kul. Men fan, du jag håller... Jag vloggar lite det. Du håller ut ens kamera. Okej, Jonas, jag fattar. Här står uppdragen. Detect a paranormal sound with a parabolic microphone. Ja, men den har jag. Den har du. Get an average sanity below 25. Vad fan är det? Jo, men kolla här. Kolla på min. Den där, det står 1,5... Eller 15, 25, 10, 20... Vad sa du att det stod? Get average sanity. Och här står, have a member of your team witness a ghost. Ja, men vi går ut här då. Vänta lite här. Fan, jag är nervös Jonas. Jonas, om du trycker på escape en gång. Escape? Och så går du till journal. Journal. Klickar du på ghosts där uppe. Det här är alla olika typer av spöken det finns. Där ja. Hur fan ska vi ta reda på vilket som är vilket? Ja, men fan, vi går ut och testar. Vi går in, vad fan. Nej, för fan. Du får gå först här. Det var inte lite. Så. Men du, tryckknapp, alltså lampknapp måste finnas här någonstans. Jonas, jag hittar ett lampknapp. Vänta. Tänd. Där ja, bra. Helvete. Okej. Du får ju typ gå först och så vi får tända upp hela huset. Vad är du? Prank. Hallå, vad gjorde du? Jonas, vad gjorde du nu? Nej, du får ju hänga med. Här, vad fan, vad gör du? Jag tänder upp i huset. Så, här är upptänt. Ska jag kolla här i. En garderob också. Men Jonas, vart är du någonstans? Här, kom. Jo, men nej, nu får... Här. Du, din jävel. Vi får hänga ihop alltså. Jonas, jag har hittat någonting. Har du en kamera, Jonas? Ja. Ta en bild på det. Vad fan är det? Fan. Det är för fan ett bäckenben, Jonas. Jag tar kort här. Okej. Ja, du tog. Jo, kolla. Vi fick för benet. Ja, vi har fått det. Okej. Kolla på mig. Kolla på mig.
Det blir ett hemsökt hus utan säljprojekt. Åh fan vad mysigt. Ska vi... Här inne har du varit håll på. Ja, ja. Oj. Nej. Åh, okej. Nej. Oh! Vad? Det var inte du som släckte. Jag skulle tända här inne. Nej, jag orkar inte. Var ska vi nu? Här är spöken. Kom till mig, Lukas. Här är spöken. Här går det inte att tända. Jag skulle tända. Det lät, Jonas! Hörde du det? Nej. Vänta, vi måste gå ner. Helvete! Du, det går inte att tända och släcka här. Nej, vi går ner. Oh, fan. Fy fan, tänk att gå här på riktigt. Här ska vi tända. Men du, jag vet inte. Oj, jag orkar inte. Vad fan ska vi göra, Jonas? Nej, för fan, tänd. Tog du en bild nu? Ja, på land. Titta på mig. Oh, ja, nu! Jag hade inte satt på ghost-grejen. Vänta, här är elskåpet. Jag kan nog tända igen. Där ja. Så ja. Nej. Snyggt. Uff. Nej, han blir andfådd sjukt. Jonas, vart är du? Jag gillar inte att vi kommer ifrån. Åh, Lukas, kom hit för helvete. Här är blod överallt. Var? Nej. Var? Nej. Nej, det var det. Men fan, vad billigt att tatt. Men det är inga finns det fler hus vi ska gå in i eller? Nej. Ja, vi måste leta ledtrådar. Ja, okej. Okay. Vart är du nu? Ja, du är där. Oh. Nej. Okay. Nu piper det! Den piper nu, Lukas! Ja. Den piper nu. Ja. Jag tar upp några jävla skit. Nej, fan, vi springer ut, va? Eller? Jonas! Kom in här, rummet. Nej, men vad fan! Kom in här. Jag har inte fattat alltså, vad vi ska göra, vad uppdraget är. Nej, alltså, när han kommer fram får du ta en bild jävligt snabbt. Ah, det är det! Åh, ja. Fan också, det gjorde inte jag. Där ska jag se om jag ens har några bilder kvar. Nej, jag har inga bilder kvar. Det står noll där. Fan också. Nu. Nu är han här. Han är här nu. Ja, men så! Nej! Spel! Lukas! Nej, det var du! Vad fan hände, Jonas? Vi måste gå in i vagnen. Lukas! Jag måste tömma mitt minneskort. Åh, herregud! Klarar vi det? Nej, jag har inga bilder kvar på min telefon. Åh herregud, jag trodde det var han jag vände mig om. Det här kameran du, vi har klart ett uppdrag. Have a member of your team witness a ghost event. Ja, det har vi gjort. Detecta paranormal sound with parabolic microphone. Ja, det är den. Kolla, det är den. Jag har den i handen nu. Jag smiter. Nu piper något här, Lukas. Lukas, det är något larm här inne nu. Brandalarm, eller? Vad hände? Det är släckt. Du får gå in med ficklampan. Jag går in och tar det jävla ljudet. Nej, men vad i helvete är det här? Vad är det som låter? Det är ju här. Det är bilen! Jonas, det är en bil! Ja, det är bilen. Vart fan är du? Jag vet inte vart det är. Det är ett jävla Jonas, mörkt på min skärm. Jonas, häng med mig nu, vad fan. Där är du. Nej. Fan, jag ser inte ett skit. Det är jättemörkt. Vi måste ha en... Här. Vi måste få med det på bild nu. Nej fan, vi måste ner i källaren igen och sätta på proppskåpet. Helvete, jag tycker på det här. Så ja. Nej. En gång till. Det släcker han direkt där jävlar. Jag har mikrofonen nu, så ja. Nästa gång han kommer så är spöket kommer. Vet du vad, jag hänger med dig, Jonas. Ja, och kolla här. Ja. Emerging from a water grave and quiet. Vad fan står det där? Emerging from a watery grave. A quiet spot to watch the sound. Vad kan det vara för spöke? Nej fan, nu gick proppskåpet igen. Jonas, vart är du nu då? Jag vet inte. Nu får du komma tillbaka va? Jag går ner till källaren. Nej men är du sjuk i huvudet eller? Proppskåpet. Ska du gå ner där? Ja, proppskåpet gick igen. Du går inte ner i källaren. Går fan inte ner. Vi springer ut lastbilen. Ja, jag tror inte vi får. Nej, vad fan kommer det här? Vad är det mer vi behöver nu? Det är detect a paranormal sound with a parabolic. Du har ju den paraboliken. Ja, det är den. Ja, vet du vad? Vi får väcka han till liv nu. Vi får helt galna nu med lampor och skit. Nu jävlar. Nu tar vi honom. Nu! Kom! Han kommer nu! Nej! Kolla här! Han är här! Ah! Kolla här! Han är här! Han är här! Kolla mig!
Jag är död! Jag är död! Nej, kolla mig! Vad händer nu? Lukas, titta! Ut. Fuck! Jonas! Nej, jag är ute! Kolla! Ja, men du spöker, du är död! Jag är död! Kom och hjälp mig! Kom och hjälp mig! Kom in i huset! Och se om du ser någonting! Jonas! Ja! Nej! Jag tänder här. Han är på mig nu, han är på mig! Ja, men kommer han! Nu kommer han! Nu kommer han! Vad är han? Nu kommer han! Men fy fan! Ta mig då för helvete! Fan också. Jag visste inte hur jag skulle göra med mikrofonen. Åh herregud. Jag tror att vi, nu vet vi vad som händer. Jag tar med mig kameran. Du tar med dig mikrofonen. Så kan vi försöka få klart allt. Första gången vi ser den. Ja. Då gör vi alla uppdrag på en och samma gång. Men fy fan, men, det är läskigt när han kommer alltså. Ja, men nu håller vi en låg sanity level. Förstår du det? Nej, det är inte hur vi skriker. För det, hur ska den här veta ja, det? Ja, men det. Vet du vad jag tror det är? Jag tror inte vi ska hålla på att tända lampor. Nej, det kan vara det. Ja. Ja, men vi testar det. Vi går in och inte gör någonting. Ja. Vi gör ingen väsen. Och så ser vi vad sanity level. Även hamnar. Särskilt level under 25. Nej, men så är det nog. Ja, så är det nog. Vänta, jag måste sannsvis. Fan, blir så nervös. Capture a photo of the ghost. Ja, kolla nu. Jag har 4K-kamera. Denver 4K. Ja, det är Denver. Fan vad nice. Sen har vi prevent the ghost from haunting with crucifix. Vad fan är det? Crucifix, det är ju ett kors. Vad fan har vi? Har vi ett kors? Har vi ett kors? Här? Nej, men den där är, tror jag man måste ha. Den där, uppe till hörnet. Den uppe till vänster där. Nu tog jag ju en bok här. Den. Vad fan ska jag med den här jävla boken till? The power of Christ compassion! Jag tar fram boken här också ifall han kommer. Boken. Åh, tuttar. Nej, jag kan inte titta på den så jag blir distraherad. Åh, jag hittade ett ben. Här. Har du det? Har du? Ja, det har jag. Jag ska ta en bild på den. Ja, forma, är det fint? Köket känns spontant som ett... Nu hörde jag något här. Men det var klockan, va? Nu. Vad var det? Nu, ja, nu kommer det. Nu kommer det. Är du med nu? Jag filmar skiten i 4K. Kom fram då. Det är du som rör dig, Jonas. Ja, det är jag. Du, nej, men det... Du bara, fram och tillbaka. Ja. Jag hörde att det knakade också. Här ska vi se. Vänta, här inne har vi inte en svart. Åh, kolla! Kolla min! What? Ser du där? Det är en näve. Jag får ta en bild på det. Ja, gör det. Filma rakt på. Nu är jag på. Här är ännu mer. Eller kanske var där vi var. På väggen? Nej, det var nog där vi var, va? Nej. Jag får ta en bild på det. Du, nu har du bara två bilder kvar. Oj, Lukas, nu drog någon i handtaget. Vilket handtag? Du vet. Nu! Du! Nu! Nej, han tog mig! Fan! Jag springer! Nej, jag är död. Du kommer fan! The power of Christ! Power of Christ, Copertia! Titta, här är vi. Nu är jag och han i ett gäng. Är vi tillsammans nu, jag och han? Han kommer fan inte ut hit. Kolla på min skärm! Fast det står fan, du vet, bones, fingerprint, interaction. Ja, jag har en bild på interaction. Det är ju min bild på dig. Din bild. I min nacke. Jag har tagit en bild på spöken. Men, alltså. Det är för fan. Ser du mig? Ser du mig när jag kommer in där? Nej, det gör du inte. Nej. Kolla, jag ser dig. Ja, men Jonas. Du är bakom mig. Ja. Men fan, vem fan sätter upp en sån? Ja, nu kommer någon. Kom då. Jag vet inte, det är... Jo, hör du? Ja, jag hör. Han kommer nu. Backa! Jag roar! Nej, men vad fan? Jag springer! Nej, han fick det. Bara här ligger din kamera. Är du med? Ja. Fan, man vill ju i alla fall klara den här. Vad ska vi göra? Alltså, första uppdraget då. Ska vi bara försöka få en bild. Du kör videokameran, jag kör fotokameran. Ja. Yes. Så bara smattrar vi bilder på honom. Ja. Va? Men du, gör en film då. Jag gör en film när du tattar. Kan du inte göra så här husmorsknep? Nej, vi kan göra så här. Oh no, dad, I'm stuck in the washing machine. Okay, yeah, that's nice. I'm just gonna place my camera here and then I'm gonna fuck you. I'm stuck, yeah. Okay.
Yeah. I will shove this ghostometer up your ass here. Nej, du. Här, vänta, jag ska bara... Kolla. Det kommer ingen nu, va? Du flashar. Ja. Kolla hur roligt. Bakom! Nej, ska jag vara. Reveal yourself! We mean no harm! Have you seen PewDiePie? Hopp! Sätt på TV. Nej men fy fan vad läskigt. Så. Någon skit som vi kan ta bilen på. Nyckel. Ja! Nyckel! Va? Bilnyckel! Vi går in i... Vi ska ta bilen. Hittar du bilnyckel? Ja. Ja, vi sticker. Ja. Vart är han? Ah! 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 Spring ut! För helvete! Vad fan var det där? Du hörde det va? Ja. Det där, kolla där sprang du ifrån. Han är här bak någonstans vet du. Nu kameran flimrar hela skiten. Han är här. Jag är på film. Han tog mig! Men hur fan då? Alltså jag har så jävla bra bilder på honom. Alltså. Jag har det på film. Kolla där är han. Jag har bilder på honom. Sanity! Jonas! Ja? Repel! Vi har gjort två uppdrag! Repel the ghost with a smart stick when it's chasing someone. Okej. Här är smart stick. Jag tar en sån då. Vad kostar krucifixet? Den kostar 30 va? Ja, köp den. Den behöver vi. Men om du går in i garaget då? Kan du vara där innan? Här? Nej, här var det lugnt. Då är det nog källaren då. Hur är det? Vi går ner då. Fan, vi går ner. Men nu försvann den. Nej, här var ingenting. Han har massa kajar. Åh! Oh! Ja. Han är så jävla nära nu, Luke. Åh, nu... Öppna dörren då, för helvete. Här bakom! Nej, alltså det går inte! Varje gång då? Jag såg spökjäveln. Nej! Jag sprang ju! Dörren för? Men jag orkar inte. Varför ska jag vara kvar? Här är bakom dig! Sur mig! Ska vi gör så här, vi kör en sista gång. Ja, det gör vi. Och sen är vi klara. För det här var svårt alltså. I'm a disco boyka. I'm a disco lila. I'm a disco father. Nej, bara vi inte spelade reprisen från när vi körde bingo lotto där alltså. Då kommer demonen direkt på. Det är av! Kolla tavlan här, kör här. Kolla mig. Där, kolla, jag bredvid den byrån-grejen där. Så jag inte studsar. Kolla. Nej, det är bugg för mig. Kolla min skärm. Den ramlar ner eller? Titta. Jag står och studsar. Nu! Ja. Ja. Jag har utslag från källaren. Kolla, fan efter att ha dörren. Han är på mig Jonas, släpp bort honom. Han är på mig nu. Och bra Jonas. Du skrämde honom. Jag har sett honom, ja, vi sticker. What? Jag tror det gick. Du räddade mig. Det gick. Men EMF-radan är klar. Så det är bara krucifixet. Vad fan, jag tyckte ändå att det gjorde det. Jo men han försvann. Det var nog bara att han var på mig Jonas. Han ska nog gå mot dig vet du. Okej, okay, ja. Det är ju då, din jävel, va? Ja. Fortsätt. Ja, den är stängd nu. Jonas, jag filmar fan. Han kommer där. Han kommer. Upp med den nu. Jag höll den nu! Ja, han kommer nu. The power of Christ! Compels you! Vad är han? Prevent the ghost from hunting with a crucifix. Det är väl fan exakt det vi gör, eller? Ja. Kom då. Kom då. Ja, nu för fan, nu är han på väg. Kom då! Ja! Power of Christ! Kolla nu! The power of Christ! Va! Det går inte! Det är exakt det vi gör. Det gick inte med det här. Det kanske man kanske måste aktivt kolla fram den, vet. Jag klickar fan på allt jag kunde där, alltså. Vi har lite pengar till nästa gång. Alltså snälla, om ni inte vill se det här fortsättningen, vi behöver verkligen styras, så skriv något annat spel vi ska testa. Eller vill ni att vi ska vara envisa med den här, bara testa på nytt, så skriv det. Jag hade tyckt det var jävligt roligt att testa Formel 1, att köpa en sån ratt med pedaler och köra. Ja. Och att vi kör tillsammans alltså. Alltså ja. Att vi köper tre rattar.
Mm. För att vi sitter tillsammans och kör. Jävla coolt här. Det har varit roligt. Nu är ju Formel 1-säsongen igång, så jag tror att det är många där ute som har kul sugna på att se det. Ja. Stort tack för att ni kollade och ja, ha det bra.